Nej, det är inte bra alls. Det suger att förlora final. Det är väl den riktiga stora finalen jag har förlorat. Och att förlora med den här gruppen, det tar extra på. Har ni hunnit sagt till varandra där inne då? Nej, inte så mycket. Det var ganska tyst. Många som gråtit och sådär. Vi har gått runt och tackat av varandra lite grann. Tränarna och vi spelare har väl inte sagt så mycket. Men vi har gått runt och kramat varandra och sådär. Så att det var mycket känslor på dig också här när du klev av och gick in i omklädningsrummet. Behöver man lite tid att samla sig eller? Ja, men så är det. Det var verkligen jobbigt direkt efter sådär. Så jag behövde några extra minuter nere i omklädningsrummet för att samla mig lite. Ni har ju trots allt tagit det. Ni är näst bäst i världen. När kan man känna någon stolthet över den? Ja, det kommer nog ta några dagar eller sådär. Men som du säger, det är stort. Att vara två i världen, det är sjukt stort. Och vi har en riktigt bra turnering tycker jag. Men just nu är suger att inte ha den där guldmedaljen runt sig istället. Så mycket känslor och hetta och sådär i slutet också på matchen. Hur ser du på allt som hände egentligen? Jag vet inte, det är lite respektlöst tycker jag av amerikanerna som håller på sådär. De har varit själva i den här våran situation och förlorat en final, så jag tycker det är lite respektlöst att hålla på sådär. Men ja, de får hålla på om de vill. När är det du känner att finalen går ifrån er? Men ni spelar ju inte dåligt. Nej, absolut inte. De får ett tidigt mål i tredje perioden där det blir 4-2. Och vi är fortfarande med i matchen då. Det kan hända vad som helst. Vi kan få ett powerplay och det kan smälla. Men sen fick de 5-2 och jag kommer inte ihåg hur lång tid det var kvar. Men då är det tre mål upp. Det är ganska tufft att hämta, men det finns fortfarande möjlighet. Och sen så här, ja, jag minns inte riktigt, men det suger. Ser du på kvällen här nu då, när ni ändå får en sista kväll tillsammans, även om det inte blir som precis som ni hade tänkt det, men det är ändå sista kvällen tillsammans för många av er? Ja, vi får se till att hitta på någonting i alla fall. Blir inte direkt något firande, men vi kommer nog ha en bra kväll med varandra och ta hand om varandra på ett bra sätt. Att förlora en final kommer ju vara tufft hela ditt liv oavsett hur gammal du är. Men är det extra tufft att det är just med det här laget och de här grabbarna? Ja, det tycker jag verkligen. Allihopa där inne är grymma. Både på och utanför isen. Och vissa av oss, som jag sagt tidigare, vi har hängt ihop sedan nu 16 åren. Det är riktigt tufft att det slutar så här. Men jag är grymt stolt över grabbarna.